Yes, syror igen. Starka syror då. De flesta metaller är oädla och löses upp av saltsyra eller HCl, väteklorid kan man också kalla det. Det är ju det kemiska namnet. Men och om det är starka syror så går det snabbt. Är det svaga syror så går det långsamt. Men de ädla metallerna, det är koppar, det är silver, det är guld, det är platina. De löser inte upp sig utav svaga syror och inte alla starka syror heller. Och det beror på att när det gäller oädla metaller så säger vi att de är oädla om de är mindre ädla än väte. Att de är mindre ädla än väte, det innebär att när de kommer ner i syran där det finns en massa H+-joner så kommer vätejonerna H+, de kommer att dra åt sig elektroner ifrån metallerna, så att metallerna blir joner och vätet blir då gas istället. Så att de här H+, kommer elektroner att dras från zink. Vätet kommer att bli H, sätta ihop sig 2-2 och bubbla iväg som gas. Medans zink kommer att bli i jonform och stanna kvar i lösningen. Men koppar, silver, guld och platina, de är inte mindre ädla än väte. Där kan inte vätejonen dra ifrån dem några elektroner. Så att de kan inte lösa sig i många syror. Men det finns då vissa starka syror kan lösa även de ädla metallerna. Saltsyra, HCl, sa vi då, den kan endast lösa, kan bara lösa oädla metaller. Det beror på att det är de negativa jonerna som agerar när de ska lösa ädelmetaller. Och kloridjonen, Cl-, den förmår inte påverka ädelmetallerna någonting. Däremot så är den jättebra på att lösa oxider, som till exempel erg. Alltså om någonting har ärgat, någon kopparplåt, så är den jättebra på att lösa dem, ta bort själva oxiddelen och lämna kvar koppar. Så det kan man använda till. Men ska man lösa ädlare metaller, så om vi har varm koncentrerad svavelsyra, varm koncentrerad svavelsyra kan lösa koppar och silver.
Och det som händer är att den negativa jonen istället skänker över eller puttar över en elektron till ädelmetallen, så att den blir jon, och det som stiger, det som avgår i gasform, är svaveldioxid. Svavel, di, två stycken, oxid, O, svaveldioxid. Och använder vi salpetersyra, så den kan också lösa koppar och silver. Och avger då kvävedioxid. Därför att H plus går åt ena hållet, NO3 minus ligger åt andra hållet. Den ger ifrån sig elektronen till koppar och silver, så att den blir joner och den här blir gas. Så det är koppar och silver det. Guld däremot har platina. Det är så att om man blandar salpetersyra och saltsyra, så händer någonting. De reagerar med varandra. Man får en orange färgad vätska som luktar klor, som kallas för kungsvatten. Man tänkte sig framförallt förr att guld var ju kungen bland metaller, för att den reagerar ju inte med någonting annat. Och det som löser det blev ju naturligtvis kungsvatten. Och med den kan man lösa upp även guld och platina. Om man ska rangordna de starka syrorna efter hur starka de är, så är det faktiskt trots det att de inte kan lösa upp guld eller ädla metaller, så är det fortfarande saltsyra som är starkast. Det vill säga ger lägst pH. Och det är den därför att den ger högst koncentration av vätejoner. Efter den så kommer svavelsyra. Och sen kommer salpetersyra och så vidare. Sen började man någonstans bli intresserad för, kan man få det att bli ännu surare? Och svaret är att ja, det kan man. Så på 1940-talet så lyckades man göra någonting som heter fluorsvavelsyra. Som är 1000 gånger starkare än svavelsyra. Och som då är så stark så att den fräter på glas. Man får alltså ha den i en plastflaska.
Och 1974 skapade en kemist vid namn Ola. Han hette ju alltså det i efternamn. Han skapade en, den gick under namn magisk syra. Eftersom den kunde fräta ner ett stearinljus. Och vad är så märkligt med det tycker ni då? Jo, det är det att stearin är i sig själv den syra. Det är stearinsyra som är som har stelnat. Och den tvingar så att säga syran att ta på sig en vätejon till. Skapar på det viset en positiv jon av det. Det fick han Nobelpris för 1994. Det är nu inte den starkaste syran, utan den starkaste syran man känner till idag, den heter fluorantimonsyra. Och den är vi ser, 20 biljoner gånger starkare än svavelsyra. Vi säger 20 miljoners miljoners miljoner. Det är alltså den fräter på allt, förutom man kan förvara den i en flaska av teflon.